Det är färdigt, ropade Jesus innan han tog sitt sista andetag. För Jesus så var inte hans död en tragisk händelse, en tragisk avslutning på en lovande karriär som religiös ledare, utan fullbordan av hans uppdrag här på jorden. Allt han sa, allt han gjorde under sitt liv pekade fram till hans död där på korset. Men vad slutfördes på korset när Jesus ropar det är färdigt? Varför behövde Jesus dö? För er som inte känner mig heter jag Robin Minchel. Jag är pastor i Råslätts församlingsgemenskap. Och denna långfredag vill jag fokusera på dessa 3 ord. Det är färdigt. Om det är som den kristna tron påstår att den här händelsen där Jesus dör på korset är universums största och viktigaste händelse, då vore det ganska arrogant om man kunde påstå att det här ska kunna förklara alla möjliga konsekvenser utav det här. Speciellt inte på 10 minuter. Men vid Jesu dödsögonblick så händer det någonting som jag skulle vilja fokusera på tillsammans med er. I Markus kapitel 15 kan vi läsa om precis vid Jesu dödsögonblick, vid hans sista andetag, då brister förhänget i templet. Det stora gardinet som var där vid det allra heligaste heliga, det brister i 2 delar. Det som skilde det heligaste heliga, där judarna ansåg att där Gud hade sin boning från övriga templet och övriga världen där vi människor lever och rör oss. Där brast förhänget. När Jesus dog så revs detta som skilde mänskligheten från Gud åt. Barriären slets ner på samma sätt som när Berlinmuren föll och människor äntligen fick återförenas med sina familjer, personer som de kanske inte hade sett på många år. Relationer mellan Gud och människan kunde återupptas utan någonting som kom emellan. I Bibelns inledande kapitel kan vi få läsa om vad den barriären är. Vi läser om Eva och Adam som lever i en nära relation med Gud, med varandra och med skapelsen. Men de väljer att inte lita på Gud utan går sin egen väg. Och det resulterar i att människan går miste om den nära relationen med Gud. Det står till och med att Gud ställer en ängel med ett brinnande svärd som barriär mellan människorna och Edens lustgård. Det kan låta hårt, men den barriären är konstigt nog ett uttryck för Guds kärlek till oss. Det är för vår skull som han sätter en barriär mellan oss. I Bibeln beskrivs Guds helighet som ett bländande ljus, som en förtärande eld, vilket i sig är någonting positivt. Men när vi människor genom att gå vår egen väg blev präglade av synd, blev Guds helighet och godhet plötsligt ett problem för oss. Precis som när man tänder ljuset i ett mörkt rum så flyr mörkret. Eller som när man tar en liten bit vax eller stearin nära en brinnande låga så smälter det undan. Så kan inte vi människor i vårt fallna tillstånd vara nära en helig och god Gud utan att förgås. Därför skapade Gud distans mellan oss för att vi skulle kunna bli räddade. Så länge det finns synd och mörker i våra liv så måste en barriär upprättas mellan oss och Gud för vår egen skull. Men påskens berättelse att Gud stannar inte där. Istället påbörjas planen att förgöra synden i oss och återuppställa relationen mellan oss och Gud. Han väljer ut det judiska folket till att vara ett ljus för alla de andra och ingår ett förbund med dem. Han ska leva nära dem och de kan närma sig honom. Men för att de ska kunna närma sig honom så måste ett offer ske. För att påminna dem om att det egentligen är livsfarligt för oss att komma in i Guds närhet i vårt bortvända tillstånd.
Det är därför när översta prästen gick igenom det här förhänget varje år vid den judiska påskhögtiden, så slaktade man ett får. Och det är därför Johannes döparen utbrister när han ser Jesus: se Guds lamm som tar bort världens synd. Genom sin död på korset tog Jesus all vår synd, alla dess konsekvenser på sig. All sjukdom, bitterhet, ondska och fördömelse. Allt det som gjorde att vi inte kunde närma oss Gud har Jesus tagit på sig. Det är borta tack vare hans död på korset. Barriären behövs inte längre mellan oss och Gud. Och därför brast förhänget i templet när Jesus sa: det är färdigt. Guds plan att äntligen kunna återförenas, påbörja den relationen med mänskligheten som man önskar efter, det var det som fullbordades på korset. På grund av Jesu död kan vi vända oss till Gud, den Gud som älskar oss utan att vara rädda. Vi får komma precis som vi är och påbörja en relation med honom. Han som är vår himmelske far. Det är det som vi påminns om under påsken. Det som vi påminner varandra om varje gång vi firar nattvard. Den inbjudan som Gud ger till oss. Det är färdigt. Kom, allt är redo. Gud, vi tackar dig för att du valde att komma nära oss. Du var villig att gå lidandet och dödens väg för att återuppta den relationen med oss. Gud, jag bara ber att under den här påskhögtiden att vi skulle få påminnas om vad det kostade dig, vad du var villig att betala för att vi skulle få lära känna dig, att vi skulle få leva tillsammans med dig. Och jag ber att du skulle få väcka i våra hjärtan en längtan att få också vända oss tillbaka till dig med tacksamhet för det du har gjort för oss här. Men också med en längtan att få leva i en relation med dig. Jag ber att du är med alla oss nu som går in i den här tiden, speciellt under de här förutsättningarna som finns, där många kanske känner sig oroliga eller ängsliga. Så ber jag att du skulle komma med din tröst och din närvaro. I Jesu namn. Amen.